Jaha. Ibland är det måndag, ibland är det tisdag, och så är det onsdag, så är det torsdag, så är det fredag. Men idag är det lördagsmys! Kan några! Ja. Får vi väl se hur det går med tekniken först då, kanske. Ja, precis. Här gäller det att köra hårt. Vi diskuterar lite hårdare istället. Det är ingen som hör att det morrar, nej. Det hör jag också. Jaha. Ska vi... Får vi... Ja. Nej. Det är inte aktuellt om jag säger som så. Jag ska nämligen tråka ut det ordentligt idag, har jag tänkt. Nej, jag måste fäkta med fingrarna och sådana här grejer, så det går inte. Vi ska prata om oss själva och hur vi ser på omvärlden och varför vi gör det. Våra känslogrundande värderingar, det är en ganska viktig grej faktiskt. Och hur vi ser på omvärlden. Och det blir inte just så jävla mycket bättre om vi har fel uppfattning om omvärlden. Jag är hyfsat oskyldig alltså. Alltså, det tycker du. Ja, det var ingen bra idé, nej. Jag kanske får dra ner lite grann då, kanske. Jag vet inte. Ja, det är nog lurt med det här helt enkelt. Och en bra grej att känna till, det är att veta vad man är. Det är en bra grej för man ska kunna orientera sig vidare mot framtiden. Nu låter det lite bättre här. Alltså, du tycker jag ska ha tre mickar på mig nu? Ja, det låter ju... Vad roligt. Hurra, ja. Det bästa jag vet är naturligtvis att stå med den här jävla micken i handen. Ja. Det är därför ni ser mig göra det så ofta. Ja. Bortsett från det då, så kan man säga att det var jävla roligt att komma hit. Trevlig publik. Jag tycker speciellt... Ja. Ja, och Conny är här också. Han sitter och gömmer sig i publiken. Det är precis som vanligt, han gör ingenting. Nej. Jaha, det är mycket som händer här i världen. Och nu har vi den 11/9. Spännande datum. Det var många som tajmar ihop mycket saker nu geopolitiskt. Och människor har en uppfattning om vad till exempel 9/11 var för någonting. Och det kan man säga, det var ju inte riktigt vad de trodde. Om jag rör mig sagt över senaste så var det vråla här snart. Det gör det inte. Håller de nere det där lite då kanske. Ja, vi har en del att gå igenom. Det har vi alltid. Det liksom ligger i sakens egen natur. Och grunden till allt det här, det är ju att titta där, ja. Jag vill inte säga att tekniken jävlas, alltså det vill jag inte säga. Men det kunde ha flutit lite bättre. Just nu är det dålig bild här på. Det är disigt, det är grynig bild liksom. Det här blir lite dåligt med bildspelet, det kan jag garantera. Faktiskt. Ja, det här vet jag inte riktigt hur vi löser. Jag får nog hoppas att arrangören har lite stil på det här snart. Ja. Nej, jag kan ju stå och mässa utan bilder, det hör ni ju ändå jämt. Så det, ja. Så det är väl inga problem på det sättet. Hur som helst, ni känner till det här fenomenet med den djupa staten. Jag tror jag har berättat om det vid något enstaka tillfälle faktiskt. Och det börjar bli dags för att krypa bakåt lite i tiden. Vi vet ju det vi får lära oss i skolan, det är ju inte alltid det som bäst beskriver verkligheten. Det kan ju vara så att någon haft fingrarna på det här lite grann. Med ett kanske lite illasinnat syfte. Och det är ju någonting som man kanske måste ta hänsyn till då, om det till exempel är enskilda vinstmaximeringssyften som ligger till grund för allt vi har
lärt oss i skola och får det till oss genom medierna. Det är en bra grej kanske att känna till lite mer av verkligheten då. Inte nog med det, jag kommer ju snubbla på den här förr eller senare. Är du med nu då? Ja, bra. Och det är varmt satan här fram också. Det vet ni att jag... Ja, men det vet ni att jag gillar ju det. Det funkar så det. Ja, vi kan ju hålla på med det här en stund om man säger som så. Ja, det här är en jävla lustig situation vi befinner oss i. När vi står i centrum på hela världen. Ja, precis alltså. Äntligen så kretsar allt runt Sverige. Fast det var ju inte på det här viset. Vi hade tänkt oss att det skulle bli riktigt. Det var ju fan inte så alltså. Och då kommer ju den här frågan med känslogrundade värderingar. Hur fan kom det från början att vi tyckte att allting centrerades, liksom kretsade runt det här landet då? Och ni kan ju bara tänka efter på nationalsången då. Du tronar på minnen från fornstora dör. Du har ärat ditt namn flög över jorden. Det ska väl vara det här då, tror jag. Det är ingen laserpek på den här, nej. Nej, sådär ja. Ja. Så jag kommer gå här och peka sen så här. Shit, jag lovar det här kommer på måndagsmyset. Det är helt garanterat. Det är helt garanterat. Ja. Ja, ja, men det är som det är. Nu får vi gilla läget som vi brukar säga. Jaha, och då kan vi väl ta nästa bild och det blir så där då. Neokolonialismens framväxt, vad är det för någonting egentligen? Eller vad är det ens? Det här är någonting som har med vår syn på oss själva att göra. Vi är ju som alla vet en humanitär stormakt i Sverige. Händelsernas centrum liksom, fast på ett gott sätt på något vis har vi fått lära oss. Det är en succé. I humanism. Fantastiska människor vi är. Ändå tycks det precis vara på så vis att det håller på att gå lite dåligt just nu. Mm. Och det här har sin grund i historien då. Och så jävla roligt är det inte än, det kan jag säga. Det blir värre. Tro inget annat. Och ja, vi kan väl stå på lite då framåt och se vad som händer. Nordsjön. Uff. Här har vi något, vi börjar här. Det där har bäring på dagsläget. Och hur vi tror på det här. Ericsson skapar jobb. Saab skapar också jobb. Oj, fel. Saab skapar också jobb. Vi måste tänka på jobben. Vi måste sälja vapen. Det är klart vi har en statsminister som har jobbat inom vapen. Vi hade en statsminister i alla fall. Men han är ju inte på långa vägar ensam om det här, såklart inte. Det här har hållit på i evigheter. Och det här är en gubbe som heter Jakob Wallenberg. Han seglade till Ostindien helt enkelt. Och det finns en bok om det här som heter Min son på galejan. Den... Kan jag prata högre? Okej. Okay. Tycker det låter som fan. Ja, men... ja. Hur som helst, vi gör det här lite snabbare istället. Här har vi Jakob Wallenberg. Han utbildas i merkantilism. Den här första kartan ni såg på hela jorden så här, där vi är centrum då, så att säga. Det är någonting som heter Mercatorprojektion. Och det innebär att jorden ser inte riktigt ut som den gör i verkligheten. Utan det handlar om att ge ett sken av att jorden ser ut på ett sätt som stödjer den här typen av förklaringar som vi får till oss i utbildningsväsendet. Det kan man ju tycka. Om ni har upptäckt, jag såg att någon var rolig där borta och skratta. Ja, den där alltså. Det här är en laserpek nu säger vi. Det är det här vi snackar om alltså. Och det är någonting som går igen i alla led just nu. Jag tror ni har upptäckt att det handlar lite om narkotikahandel i Afghanistan. Afghanistan är ett sånt kluster eller vad jag ska kalla det för som blev ganska snabbt en del av kriget mot terrorismen. Kriget mot terrorismen fick sitt momentum, alltså anslagskraft på grund av att några araber med mattknivar och kartongknivar kapade ett antal flygplan då. Sen
lyckades med en konstflygningsbravad som ja, aldrig tidigare skådats helt enkelt. Fantastiskt gjort. Vilka skickliga flygare. Mm, och till saken ska jag lägga till då att finansieringen av de här flygutbildningarna som de ändå måste ha på pappret, även om de kanske inte ens var i planen. Men så, ja, det betalades av säkerhetschefen i Saudiarabien som heter Bandar bin Sultan. Och så börjar jag med alla namnen. Ni får väl kolla på det här efteråt och köra igen då. Så, nu så. Den här Jakob Wallenberg, han blev informator hos direktören i Ostindiska kompaniet Martin Holtermann 1767. Och det här är ju då under upplysningen kan man säga då. Och det var ju lite så här speciellt. Är du säker på att de andra inte funkar? Han åkte som skeppspräst till Kina med Ostindiefararen Finland då 1769. Och ja, Wallenberg har en lång historia i de här sammanhangen alltså. Och där sitter grunden i allt det vi ser idag. Det sitter grunden, dock inte någonting som allmänheten är medveten om i någon större utsträckning, utan det är ju någonting som vi först nu har kunnat ta till oss. Ja, och så kör vi vidare då. Och så kommer vi till en lite förstorad bild. Vi hamnar ännu mer i city nu så att säga. Och så sätter vi dit Wallenberg där, så vet vi var han hör hemma. Och på den tiden var ju Norge inte så norskt om man säger som så. Det var en gubbe som hette Gustav som dök upp på scenen här. Han var Sveriges kung 1771, då blev han det. Han gjorde en statskupp 1772 som en konsekvens av att adeln hade börjat fiffla alldeles för mycket med de här ostindiska kompanierna. De hade så att säga brett ut sig rätt mycket i samhällskroppen. Och det var väl inte så där helt lyckat, för ja, de tänkte helt enkelt på sitt bästa, inte på någon annans. Och ja, det blir som det blir då. Han blev mördad av samma anledning då, naturligtvis. Och det var på en maskeradbal, ja. Här finns det någon som är med. Perfekt. Ja, här har vi Gustav, han står på Sverige då. Sen har vi Gustav den fjärde Adolf. Han blev kung, eller ja, han levde 1778 till 1837. Så. Det kanske svalar där borta, jag tänkte så det var. Han tar över efter sin far. Han tar över efter sin far. Jaha. Okej, okay, jag ställer mig borta igen. Ja, men det här är för jävla keff alltså. Ja. Och han får skulden för att Sverige förlorar Finland och Pommern till Ryssland. Här har det här geopolitiska spelet för länge sedan tagit fart. Det gäller att få tag i Rysslands naturresurser. Och man kan väl säga så här, det pågår än idag alltså det här. Och är inte precis några jävla nyheter. Han blir utsatt för en statskupp som en konsekvens och landsförvisas 1809. Och vi sätter upp honom. Ja, det är eller hur? Jag tänkte ju säga det. Fan vad bra. Ni ser det va? Jag tänkte just en handduk, är någon som har det? Ja, det är jättesvalt här uppe alltså. Ja. Ja, ni har sett mig svettig förr så det gör inte så jävla mycket. Det blir fan varken bättre eller sämre så det. Ja, men det var väl för gulligt. Titta, vet du vilka. En applåd för det där alltså. Det här håller ju på att bli rena samkvämmet. Ja, jag ska lov att hålla mycket bättre. Så jag inte blir så svettig. Ja. Karl den trettonde dog 1818, född 1748. Brände som ansvarig Nils Henrik Liljensparres utredning som pekade på omfattande konspiration mot sin bror Gustav den tredje. Då hade de här gänget som höll på med Ostindiska kompanier då hade de tyckt att någon jävla utredning behöver vi egentligen inte ha. Sådär. Utan då fick Ankarström skulden istället.
Han intar tronen efter Gustav den fjärde 1809. Det här är liksom lite viktiga år nu kan man säga egentligen. 1809 händer någonting. Vad händer då? Kom igen nu. Krig? Nej. Nej. Ni är helt, på helt fel spår. Kolla. 1792. Vad händer då? Vi börjar så här istället. 1776, vad hände då? Amerikanska frihetskriget var det någon som sa. Okej, bra. Vad händer 1700? Nej, det är 89. Ja. Hur som helst, vi säger så här. Man börjar 1792 att införa, direkt efter Gustav III, så börjar man införa den svenska högsta domstolen. Det lustiga är, det gör man i USA samtidigt. Vad heter den första amerikanska delstaten? Bra. Ja, så. Ni ser ungefär. Det tycks jävla sitta ihop det här alltså. Men det kanske inte gör det och ingen känner någon annan. Vi får se. Helt enkelt. Tvingas adoptera Jean-Baptiste Bernadotte. As known as borgarkungen alltså. Det var liksom ingen riktig kung det där. Om vi säger som så. Ja. Här är lite trevliga bilder så där. Så kommer det en vinkongress 1815. Sverige gör alltså sitt slutliga arbete med att införa högsta domstolen 1809. Men vad innebär det då egentligen? Då har den svenska kungen noll juridisk makt. Noll. Ingenting. Så sagan om kungen, den tar slut 1809 i det här landet. Sen har det bara varit teater och ingenting annat. Men det har inte varit någon dålig teater i och för sig. De har spelat på. Det ska man ge dem. Ja. Kongressen, den här då, vinkongressen då 1815, den hade några klara poänger tyckte man då. Man sa att man skulle så att säga, se till att inte Napoleon och sådana typer fick fart igen då. Det var inte riktigt hela sanningen. Det var snarare ingen del alls av sanningen. Därför då hade man kommit på så här att det var en jävla bra grej att vara neutral. För då kan man ju så att säga dra nytta av båda sidor i en konflikt. Och det var man noga att se till med. Det var två länder på jorden då som blev då neutrala vid det här tillfället. Och vilka kan det vara? Ni kan ju det här redan. Jaha. Har jag sagt det här förr? Ja, men eller hur? Ja, och vad ska man säga? Kongressen syftade till att ordna Europas karta efter franska revolutionen, Napoleonkrigen och upplösningen av tysk-romerska riket. Meningen med kongressen var att skapa en maktbalans. Ingen stat skulle få ett dominerande inflytande. Nej. Då kan man säga, då hade några kommit på att en annan sorts stat skulle ha allt inflytande istället. Här kan man säga rent organisatoriskt och funktionsmässigt att här är det glasklart sen dess. Ja men typ, man kan kalla det för det. Det har jag också gjort någon gång. Ja, Schweiz blev bredvid Sverige. Ja alltså, en neutral status. Och sen har man naturligtvis vänt på allting baklänges hela tiden sen dess. Och om vi har en uppfattning om oss själva som är 180 grader ifrån vad verkligheten har gjort gällande egentligen. Och återigen det här med sanning och verklighet. Ord är viktiga alltså. Sanning har en betydelse, verklighet har en annan. Verklighet verkar lika för människor och det är alltid bara i nuet som verkligheten finns. Så sanningen är enskild och verkligheten är gemensam. Det är bra att komma ihåg nu. Och nu ska jag inte tjata om språkvård och Erik Welander idag. För ni har sett mig så många gånger, eller hört mig så många gånger tjata om det. Men språket spelar alltså en avgörande roll för hur vi klarar av att beskriva våra tankar och känslor för oss själva. Och om vi hela tiden sitter på fel ingångsvärden i allting. Ja, då lär det ju bli lite snett på slutet om man uttrycker som så. Jag måste liksom torka mig återkommande. Och jag lånar in rosa snart också.
Som en selfie kanske. Ja, sängkammarregementet då. Med Karl den 14 Johan, borgarkungen. Kungafamiljen Bernadotts anfader och Sveriges kung 1818 då. Och då kan man säga, då är kungens roll ganska marginell. Och, ja, han är en riktig symbolfigur helt enkelt. Låg till sängs mest hela dagen och skötte sina regeringsåtaganden, det vill säga underteckna vad adeln helst ville. Och det var alltså samma adel som höll på att fiffla med de här ostinska kompanierna. Här har vi själva grunden till varför det ser ut som det gör. Och om någon tror den här humanitära stormakten egentligen är vi då, så måste man kunna komma på varför inte Sverige blir inbjuden till konferensen idag i Afghanistan. När de ska utropa sin nya regering. Men alla andra som vi kallar diktaturer och dumskallar, de tycks vara inbjudna dit. Det känns inte som de saknar oss. Har vi gjort något fel måhända? Det skulle kunna vara så, va? Det kan det vara, ja. Ja, och sen kör vi igen då. Flyttar upp dem här så det är lite bildskönt. Sen har vi en biskop här. Men tro mig, alltså, det blir bara bättre det här. Det blir riktigt sådär, nej, men vad fan kommer man tycka sen? Och det är riktigt, det är tråkigt alltså. Jaha, 1814 och 1815. Då översätter Wallenberg Iliaden och Odysséen. Det har ni hört mig säga 10 000 gånger eller sådär kanske. Ja. Och det kan man ju säga, det är bra om man har koll på orden då. Och om man ger sig själv tolkningsföreträde då på allting. De här sagorna kan ju möjligtvis tänkas få en lite annorlunda betydelse beroende på vem som översätter dem. Det är inte säkert att om sens och moralen egentligen kanske betydde att så här ska vi bete oss för att inte hamna i problem, eller så här ska det vara det ena eller andra. Då är det ju en sak. Men om det kommer någon lirare som ska så här, gynna sin egen sak på alla andras bekostnad, då kan man ju tänka sig att översättningen kan ju bli lite dragen åt det hållet rent utav. Kanske. Faktiskt. Han prästvigs då, den här löken då, Wallenberg. De heter ju alltid lika, det tror jag ni har upptäckt faktiskt. Ja. Han prästvigs 1817 och promoverades till teologidoktor 1818 då, i samband med Karl XIV Johans tronbestigning, lustigt nog. Är det någon som anar något här eller? Inte? Nej. Utan det är bara helt okej. Okay. Ja, det bara blev så, ja precis. Det fanns så in i helvete med biskopar på den tiden. Va? Men vad fan, lyssna då. Ja. Ja. Det fanns så in i helvete med biskopar helt enkelt på den tiden. Man kunde inte ens hålla räkning på dem. Liksom. De är 20 på dussinet. Alltså. Ja. Och så biskoparna kände inte kungen helt enkelt. Eller? Troligtvis hade han hört talas om kungen. Och kungen om honom. Det kan ha varit så, ja. Eller hur? Ja. Och kyrkan vid den här tiden var väl då, kan man säga, en ganska potent maktfaktor fortfarande. Man kan också säga så här, om vi går bakåt igen förresten, så här. De här grejerna, då är ju Sverige då, det var väldigt nöd här i Sverige. Och de ostindiska kompaniernas historia kan inte skrivas, det vet ni kanske, nej. Det vet jag sagt många gånger, men nu lyssnar inte ni och sitter och tänker på annat när jag pratar. Ja, och det är det värsta jag vet alltså. Ja. Och då gjorde man så här från början på 1800-talet. Det var ju liksom 1800 till 1850 eller 1842 kan man väl säga, när tiden kom ikapp igen. Men där är det blankt liksom på något vis. Det är ungefär som vikingatiden, den tidigare delen, eller om man ska säga innan Anskar dyker upp i historien. Där har vi ingen historia heller, den är liksom förkommen på något vis. Och redan där måste man bli skäligen misstänkt. Även om man inte kan någon historia så kan man säga att det saknas stora delar. Hur fan kommer det sig egentligen? Liksom? Hur kan det ens vara så? Det måste väl rimligtvis bero på att någon har tänkt att det ska vara så. Eller var det ingenting som kom sig ihåg från den tiden överhuvudtaget? Det kanske var så. Okej. Ja, då kör vi lite till då. Nu är det bli en väldigt stor karta här. Warren Delano, kommer ni ihåg honom?
1809-1898. Det är lite mer amerikanskt det här. Och det kommer nämligen visa sig sitta ihop ungefär som idag. Och det här med första delstaten och såna här grejer. Det är ingenting som sitter i tapeterna alltså. Det sitter i grunden och balkarna. Det är liksom inte annat. Det här är ingenting som har smugit sig på sista kvartalet i år. Utan det har varit liksom lite tidigare. Och det, hur det här är etablerat, hur djupt, det är närmast ofattbart första gången man ser det. Men som ni ser nu så drar det ihop sig. Vi är vid den punkten där man väljer att exponera det här ordentligt. Det handlar om optiken, det handlar om att göra bilder. Så att människor själva kan sätta ord på sina tankar kring de här bilderna. Det är det handlar om hela tiden. Det gäller er syn på er själva. Är ni ordfattiga så blir det mycket svårt. Kan man bara ett ord så blir det jättesvårt att förklara för sig själv. Om man ska förklara känslor i bilder till exempel utan ord. Ja, och dessutom är det svårt att kommunicera det där då, det förstår ni. Och har man då haft fingrarna på språkvården som man har haft av så välvilliga människor som statsrådet Bagge Holmberg och Erik Velander, då, ja då är det ju som det är. Då sitter vi där. Då kan man ju konstatera att nu börjar det bli dags att skälla tillbaka språket. Det är det mest centrala för er egen utveckling som människor och individer. Det är er förmåga att sätta ord på era egna tankar och känslor inför er själva. Och det är klart att om de nu dessutom har fifflat med historien på det här viset. Men då hamnar vi lite snett på bollen kort sagt. Det är ju bara så. Ja, han jobbade då för de amerikanska ostindiska kompanierna lustigt nog. Och man kan ju nästan dra sig, få lite känsla av att eftersom de hade samma så att säga, system nere i Kina. Och de var liksom träffade sig där så kanske möjligen de lärde känna varandra. Eller? Det kan ju vara så. Vi kan inte utesluta det helt enkelt. Så. Och han försåg då den här Warren Delano då. Ni kanske, efternamnen känner ni ju igen då. För det kom ju tillbaka naturligtvis flera gånger. Försåg den amerikanska armén med opium under inbördeskriget. Och det var väl lite dumt kanske. Och dessutom var det väl så här om vi inte missminner oss helt. Det här jävla inbördeskriget alltså. Vem var det som stödde det som var svensk? Nej, inte Eriksson ännu. Men nästan. Nej, det var Gustav den tredje som någon sa där nere. Förtjänstfullt. Så. Ja, han kom i den svängen. Den amerikanska presidenten Theodore Roosevelts far var det här då. Farfar, förlåt. Ja. Och det kan man ju tycka är lite konstigt här. Det verkar ju precis som han Roosevelt har lite ingångar redan från start då. Lite grann. För det här är det första alltså. Sen kommer Franklin Delano Roosevelt. FDR alltså. På 30-talet. Och då börjar man känna igen det här namnet. Och när jag tror jag ska peka med den laserpeken så byter sig bilden istället. Det är ju så. Ja. Jaha. Intressant. Nu är vi i Kina, det är uppenbart. Första opiumkriget 1939-1943. Vad var det här för något? Vad handlar det om? Det handlar om opium, det fattar man liksom så här. Men det handlar om hur mycket opium som västvärlden skulle få köra in i Kina. Och då var det inte frågan om någon jävla byhandel där. Alltså, utan de körde in kistor var måttenheten. Alltså. Det var så många som 40 fartyg som låg där för västlands räkning hela tiden. Så de hela tiden och lastade dem med opium. Och man körde dit då, för man skulle hela tiden skulle hålla på med maxkvoterna. För kineserna, de tyckte, eller kejsarna tyckte det var en dålig idé med att knarka ner den kinesiska befolkningen. Och då visade det sig att hade de lite otur kineserna, för det var några händiga typer där som sprängde en massa jävla opium och grejer då för västerländerna. Och då var då engelsmännen tvungna att ge sig på kineserna. Man skulle nästan kunna misstänka att den anledningen skaffade sig engelsmännen själva helt enkelt. För de hade ju redan sina mothandelspartners där såklart. Och vår kära Eli Heckscher här hemma, han har ju bestämt att Ostindiska kompaniernas historia kan ju aldrig någonsin skrivas. Av det enkla skälet att de eldar upp bokföringen varje år som de alltid gjort.
Vi är samma häxerfamilj som bakom det som vi kommer till sen, Ostasiat. Det är samma häxerfamilj som Handelshögskolan i Stockholm. Som kontrolleras av. Ja, sådär. Jaha, det kan man ju, det låter ju så här i alla fall. De har ju sagt att det är så här. Mm. Och då får vi väl tro dem då. Men vi köper det så länge. Och ja, lösningen blev alltså opium. Och det var väl jättebra för kineserna tyckte vi. Och inte nog med det, när vi kom längre fram i tiden där så fanns det heroin istället. Och det var patenterat av samma jävla gäng som vanligt. Och det här opiumet gjorde man morfin av och så löste man det här i etika så hade man heroin. Ja, och då blev det ju mycket mera drag i drogerna så att säga. Ja, man fick högre verkningsgrad, gjorde bättre byteshandel helt enkelt. För heroinet var ju mycket, mycket billigare. Så också och mycket starkare. Så, Li Sexu får i uppdrag att stoppa brittiska ostindiekompaniets olagliga handel med opium och förstöra en större last, se bild då. Britterna kräver skadestånd, kriget som Kina förlorar är ett faktum. Och det var ju naturligtvis engelsmännen själva som arrangerade det. Och den här figuren då, Lin Sexu, han stod väl på lönelistan då och hade funnits där en stund kan man misstänka. Det är väl ungefär, om vi ser till dagens ja, lilla jubileum då med 9-11, så är det ju ingen som på allvar tror då att alla underrättelsetjänster på hela jorden hade sovit på jobbet hela dagen. Ni hajar, varför? Ja, men kolla, när någonting som händer som 9-11, då är det så här. Då har underrättelsetjänsterna uppenbarligen missat lite. Jo, men det är säkert alltså. Det är helt säkert. Men vad gör en underrättelsetjänst egentligen då? Får jag den där nu? Rosa lappen. Nej, det är inte så. Om vi säger så här då. När de här... det kan ju haja det varmt. Jag har hela öronen fulla med mickar och skit också. Där, så det, ja. Nej, jag får köra den här jävla rosa handduken här. Så det är bara så. Ja, men kolla här nu istället. Så här. När ISIS kommer. Vi tar som nu då, så det har ni lätt att hänga med i tiden i alla fall. Ja, inte massa konstiga namn och historier. När ISIS kom. Och så finns det massa underrättelsetjänster som, ja, i alla fall på pappret, är emot det här. Och om de skulle vara det i verkligheten, man gör en underrättelsetjänst då för någonting. Vad gör underrättelsetjänster? Jo, de infiltrerar och korrumperar. Det är vad de gör. Okej? Okay? Ja. Så man kan säga att när ISIS dök upp, då flinade Ramzan Kadyrov i Tjetjenien från öra till öra, såklart. Och ISIS fick massa tjetjener helt plötsligt. De infiltreras tillbaka, såklart. Och det innebär att om vi tar den analogin på 9-11, hur fan kom det sig att inte en enda västerländsk underrättelsetjänst som absolut visste vilka talibaner och al-Qaida de här var kom på den briljanta idén att fråga innan? Eller de kanske sov de också på jobbet? Det där kan inte ha hänt. Alltså de är alltid infiltrerade de här. Dessutom är de styrda, men de är lika fan infiltrerade för kontrollen över dem. Så underrättelsetjänsterna vet vad de håller på med. De accepterar liksom inte konkurrens på det sättet. Det är ju liksom inte konkurrensutsatt verksamhet. Alla som försöker konkurrera med underrättelsetjänster om deras områden kommer upptäcka att det går jävligt dåligt efter en stund. Det är liksom helt självklart. Så 9-11 är ju uppenbarligen någonting som har blivit jävligt konstigt. Och alla som fattar sånt här fattar ju direkt att det är någonting som är sådär va. Det är precis samma sak när det gäller de här utpressningsgrejerna. Alltså hållhaksbusiness liksom. Alltså underrättelsetjänst, kollektivets utpressningsmonopol. De liksom gillar inte små skabbiga hundar som kommer och gläfser liksom. De tar bort dem då. Det är bara så det fungerar. Och så har det alltid fungerat.
Sverige är naturligtvis ett praktexempel på saken. Haijby-affären till exempel. Kurt Haijby utpressade Gustav V. Det blev rättsröteskandalerna på 50-talet, de här grejerna. Jaha. Och bara för att förstå vidden på hur jävla tajt det här är. Det här, en vändning i det här, det är när polismästaren eller polischefen i Stockholm och landshövdingen då, med den tidens beteckning, överståthållaren. Han ser till att Haijby blir inlåst i Tyskland. Och den tyska underrättelsetjänstchefen, då nazist alltså, hör av sig och frågar om man möjligen ska slänga in Haijby i koncentrationsläger också, när man ändå är i farten. Så går det till. Och det är liksom, det är inga som kommer att hitta på egna initiativ. Haijby försökte där, ja. Men han var så klyftig i alla fall. Så han, ja, han såg till att han hade försäkringarna kvar. Han visade inte alla korten. Så. Och därför tog de inte liv av honom. Därför satte de inte i honom i koncentrationsläge. För då hade han varit borta. Så de tänker lite till hela tiden. Det är inte riktigt så där enkelt. Och absolut inte så enkelt som det står i tidningen. Ja. Och det gäller ju de här naturligtvis knarksvängarna då. För det är ju stora grejer då. Alltså. De har, underrättelsetjänsterna har ju mycket av sin finansiering och svarta del i det här. Och så kör vi lite Hallenberg där uppe då. Och så tar vi här Carl Fredrik Liljevalchs. Det låter ju vad Liljevalchs är. Precis, du är en duktig tant. Ja, jaha, det har du gjort, ja. Ja, där ser man. Ja, en del dras ju till konst. Ännu värre. Ja, men har du sett? Och det där nybygget också. Gick lite över budgeten. Ja, och det tog man upp i svensk. Ja, det gör det alltid. Ja, precis. Eller som han sa om försvaret. Det vore ju trevligt om försvaret någon enda gång under sin historia kunde, innan man lägger ner det, då, kunde vi, att det kunde bli billigare eller rätt i tid. Va? Men det har man ju kommit fram till. Nej. Ja, men nu kör vi vidare här alltså. Skickas till Kina i kölvattnet av opiumkriget av Oscar den första för att skriva handelsavtal. 1847, och det här andra opiumkriget då som engelsmännen vann. Ja, krigade Sverige där? Vad hade vi soldater eller nej? Men vi skulle dit och skriva avtal och ta åt oss de här förmånerna. Hur kom det där sig egentligen? Varför fick Sverige och Norge skriva opiumavtal? De var inte där med en gubbe. Hur kommer det här sig egentligen? Var inte det jävligt schysst av britterna ändå? Nej, vi bjuder in Sverige. Vem kom på den geniidén liksom? Det måste väl bero, måste det inte bero på något? Jag menar, de gjorde väl inte det bara för att vara hyggliga? Nej, det här lilla landet i norr, alltså, jag vet inte fan. Men, de kommer bli en humanitär stormakt, vi bjuder in dem. De får vara med och handla opium här, så det är en bra grej. Eller? Nej, inte riktigt kanske. Avtala med Paul S. Forbes. Forbes kommer vi också komma ihåg. Från det amerikanska handelshuset Russell & Company om att sköta Sveriges affärer i Kanton. Som generalkonsul innan hemfärd då. Ja, det låter ju lite konstigt kanske. Men lugn, det klarnar. Han är alltså i knarksvängen. Här har vi André Oscar då naturligtvis. Och han är ju som han är. Han tycker om att det ska bildas bank helt enkelt va. Ja, och sen är cirkusen i full gång. Han är alltså son till biskop Marcus Wallenberg. Alltså. Jaha, han som känner kungen redan då alltså. Ja, men de kanske känner varandra ändå. Alltså. Ja. Grundare av Stockholms enskilda bank 1856. En stor, framhärdade skulle man våga dra det till och säga så här. Han tyckte att kvinnan skulle ha egen ekonomi. Det var jävligt schysst av honom alltså. Och, ja, eller hur? Det var för hans jämlika sinne. Ja. Det var inte för det skulle bli dubbelt så många bankkunder eller? För han öppnade banken precis efter. Ja. Ja. Som det kan bli. Ja.
Med banken som instrument byggde familjen Wallenberg upp sin unika maktposition i svensk näringsliv med maktposter i merparten av landets dominerande industrier. Är det någon som vill säga här nu i den här lokalen att nej, det blev inte så? Nej, alla är eniga helt enkelt. Det är bra. Ja, och det blir ju inte så skitmycket bättre heller här nu. Så det... Ja, Krimkriget, Krim, har ni hört talas om. Ja, och det är lite samma tema idag, helt enkelt. Man bygger de här teorierna eller strategierna på att man kontrollerar till exempel strategiska förträngningar, alltså strategiska produkter eller strategiska naturresurser och sådär. Man ser till att kontrollera hur de rör sig hela tiden. För då spelar det andra ingen roll. Sen har man det, då har man det alltihopa. Och sen har det här då växlats över till dagens läge där det moderna kriget då består av 80% informationshantering, 15% ekonomi och 5% kinetisk militärverksamhet. Ja, men det där kan ni vid det här laget. Ja, tsar Nikolaj, han hade liksom lite andra idéer så där. Därför han behövde ju, så att han ville inte bli kringränd. Det har ryska statschefer aldrig vill att bli, liksom ha bråk på gränserna. Medan å andra sidan en del andra, typ svenskar, alltid haft en idé om att ställa till bråk genom ombud på deras gränser. Det är också en sån här typisk grej som alltid går igen. Som ni kan se på Vladimir Putins tal då, till exempel. Han tar ju alltid upp det här. Det är samma sak hela tiden. Alltså. Samma gamla uttjatade tema helt enkelt. Och det handlar om att få en utsegling då, som för olika handelsvaror och såna här grejer. Återigen de här strategiska naturresursflödena. Och det här var alltså, det här är inte i förrgår alltså. Om vi säger som så. Det här håller på hela tiden. Det är alltid samma tanke, samma motiv, samma metod och samma tillvägagångssätt sen då. Det är liksom bara lite olika kläder på det. Olika smink på grisen kort sagt. Och ja, här handlar det någonting om Osmanska riket också. Det tror ni har hört lite grann om, så det behöver vi inte köra så mycket. Vi tar det lite sen istället. Det kommer senare. Här har vi det här gamla vanliga då som är ja, höger, vänster och där. Men alla vet ju nu att Sverigedemokraterna kritiserar ju till exempel inte Investor särskilt hårt. Nej. Och de säger inte till Socialdemokraternas finansminister att men du är ju gift med Rickard Friberg. Han har ju Jacob Wallenbergs professuren på Handelshögskolan i Stockholm. Vore det inte läge att ta upp det kanske? Va? Hon måste ju åtminstone ha ett svar på hur det kommer sig. Han som är Sveriges främsta expert på valutaregimen. Det skulle ju vara bra att kunna säga något om. Då skulle ju folk i alla fall tycka att, märker inte det lite konstigt, måste hon inte förklara det här, hur det här kommer sig? Nej. Ja, hur som helst, det här vänster-höger-paradigmet är ju konstruerat någonstans ifrån. Och då kan vi säga så här, familjen Palme spelar en inte obetydlig roll i det här och det gör inte familjen Wallenberg heller. Och dessutom hade de bolag ihop i Sverige i form av Thulebolaget, försäkringsbolaget Thule, som låg i Thulehuset på den tiden. Och Thule-sällskapet vet alla vad det var och vad de låg bakom, eller SAS ligga bakom. Det var naturligtvis bara ett gäng marionetter egentligen, utan makten kom ifrån där den kom och den gick en bra bit bak i tiden redan då. Och ja, Karl Marx är ju hyfsat känd lirare sådär. Fredrik Engels är också en sån här hyfsat känd ligare. De som finansierade det här kommunistiska manifestet var någonting som hette London Communist League hette det då. Och det var alltså, det var imperialister de också höll på med osynliga kompanier. Alltså, jaha, okej. Okay. Det var kommunistiskt. Eller? Det är ju inte, liksom, inte ens kapitalistiskt. Det är ju ingen... Det är fascistiskt helt enkelt. Ja. Och sen kan man då dra ut sådana här diagram. Det, ja, vad ska man säga? De författade alltså det kommunistiska manifestet och det var ju med en tanke då att skapa polarisering såklart. Det måste ju ha en motpart då. Och sen dyker de här jävla motparterna, ja, byter de namn hit och dit genom historien. Så där. Och det är också någonting som ni faktiskt känner till. Och här är ju några exempel på... Ja, några som har tyckt olika saker och hur de har ställt sig mot varandra över tid. Då. Och det väl kan man väl, ja, jag vet inte det. Ett exempel alltså. Så. Och så kommer Moses Hess in här då i det här. Och han
är ju någon annan figur så där kan man säga, och han är ju ideolog då i nazistiska sammanhang brukar man kunna säga då så här. Men det är också en kuliss. Så egentligen så är det ju bara liksom, ja, det är smink på samma jävla gris hela tiden. Det är som särim när den går, varje morgon är den ny liksom. Det är ju samma syfte hela tiden, allting. Ja. Och sen har vi höger vänster här då. Och sen då? Jaha, det gör jag. Ja, det gör jag. Förlåt. Du ser bara det. Theodor Herzl, den känner ni igen. Ja. Och det här sitter ihop. Lade grunden till det som Theodor Herzl senare utvecklat till en politiserad gren av judendomen, sionism, som vilar på samma partiseringsgrunder som nazism. Och det är naturligtvis beroende på att det är samma bakomliggande krafter och strukturer, samma jävla personer om igen. Det är liksom inte, det är inte tusen stycken, det är som Sjökvist och Åsa Nisse alltså. De byter bara keps på dem liksom. Och nu känner vi inte varann. Och det är därför man gör som man gör nu. Gör optiken med Börje Ekholm. Börje Ekholm sitter i ledningen på Alibaba. Men vänta, Alibaba, inte det kinesiskt? Jo, just det är kinesiskt. Jaha, men inte det är han, Jack Ma, han är ju rik liksom. En sån här jättemiljardär, techmiljardär är han ju. Jaha. Men är inte det där en hård kommunistisk diktatur? Varför finns det techmiljardärer där för? Det är ju konstigt. Jack Ma, han skapade det tillsammans med Josef Tsai. Josef Tsai, han kom från en firma när han kom på att han skulle hoppa av och börja bilda Alibaba med Jack Ma. Han hade $800,000 om året på den här firman han jobbade på och kom på att nej, jag hoppar av. Ja, han skulle få $500 om året istället. Så han hoppade av och började köra med Jack där. Ja. Han kom direkt från Investor. Mm. Alibaba hamnade på Nasdaq. Nej men oj. Det var ju synd. Men det hade väl nog ingen tänkt på innan faktiskt. Det var bara tur. Sådär. Ja. Nej men så. Ungefär. Händer det något här? Nej. Ja. Och så blir det ännu mer sådana här då. Ja. Här har vi lite krig igen då. Det blir ju mycket det i kölvattnet av en humanitär stormakt. Det är dock inte så ofta vi som krigar utan andra som gör det och vi säljer vapnen. Helt enkelt, det är det vanligaste fenomenet som har uppträtt under förra århundradet och århundradet innan det. Det har inte varit så mycket krig för vårt vidkommande. Vi har haft fred i 200 år. Det är ju andra som har krigat istället. Ja, och vi har på något vis lyckats tjäna på det där hela tiden. Man får nästan ett intryck av att det skulle kunna ha varit så att någon hade tänkt på att det skulle vara så att vi tjänar på det här och att de andra krigade. Ja, men det kan ju vara så. Någon har faktiskt tänkt ut att det borde vara på det viset. Det är mycket bättre ju. Eller? Ja, men jag tror att det ligger i farans riktning för att någon faktiskt har tänkt på det viset. Spansk-amerikanska kriget 1898. Jaha. Och det handlar om Kuba. Och så vidare i det här. Parallellt med det här så händer en massa saker. Vadå? Nähä. Efter åratal av spansk fientlig propaganda i USA från exempelvis journalisten Josef Pulitzer, ja, som ideligen kritiserade spanska styret på Kuba, pressades president William McKinley slutligen att gå i krig. Spanien erbjöd sig en kompromiss då i det här. Men USA svarade med ett ultimatum där de krävde att spanjorerna helt enkelt skulle överlämna ön då. Och jag vet inte vad man egentligen ska säga om det här. Det är ju liksom samma sak som vanligt. Det handlade om den gången var Panamakanalen som var under byggnad. Till exempel, ja, och det här, när det här håller på, då har året blivit runt 1900. Och då börjar det hända grejer, var då någonstans? Då börjar det hända grejer i bortre Asien. Ja, så de har ju liksom lyckats med konstigt att köra det här parallellt hela tiden. På flera fronter, flera täter. För
Det är ju samma intresse hela tiden som ligger bakom. Här ligger kompisarna från Ostindiska kompaniet. De är med på den här sidan nu när det gäller ryska-japanska kriget. Och det här alltså. De är både på ena sidan jorden och andra sidan jorden när de håller på med det här. Och det här var ju alltså början på 1900-talet i princip. Men också en bra grej. Vem har börjat sälja telefoner för länge sedan då? Ja, precis. Ja, precis. Av Ebenholz, Saren blev jättenöjd helt enkelt. Ja, och då kom vi här. Då, och här ligger Panama-kanalen. Och ja, det är ju en bra grej att kunna ha kontroll på. Man säger att det knör ihop så ganska tätt där nere. Så kan man säga. Det är mycket jobbigare att behöva åka runt. Och sådär. Det tar ju mycket längre tid helt enkelt. Ja, och så kan man ju ta tull av alla andra som också vill åka där. Det ska man inte heller glömma bort. Theodore Roosevelt då alltså. Han blev amerikansk president. Han var mellan 1858 och 1919 levde han då. Han fick senare en son då. Deltar i spanska-amerikanska kriget med sitt förband Rough Riders, vilket möjliggör honom som amerikansk president då. Opinionsbildningsmässigt redan då. Var inte, bara för med kriget blev man inte president sådär, men du måste ju ha liksom en opinionsbildningsmässig bas att stå på i det här för att det ska fungera. Och det är ju bra att vara krigshjälte då. Det har ju blivit några sådana genom åren då. Och så måste vi ta paus här. Ja, och så på igen då. Efterträdare alltså William McKinley efter att den blev mördad 1901. Och i de här sammanhangen så, ja, ensamma mördare och sådana här grejer, det är liksom inte prylen helt enkelt. Det går inte till så. Inte ens i Ryssland alltså. Nej, han får naturligtvis Nobels fredspris 1905 för sin medling i rysk-japanska kriget. Då. Vänta, här var inte han med. Hans kompisar och så var de med och ställde till det där. Var inte det lite dumt? Men det här Nobels fredspris verkar ju vara ett lite kalankapris liksom, med avseende på vilka som hela tiden får det. Det verkar liksom ha gått i arv det här. Det är en tradition, en svensk tradition. Helt enkelt. Det är svenskhet. Ja, trona på minnen från forstora dagar och det där att ditt namn flög över jorden liksom. Jag vet inte exakt när det var. Det kan ju, som kanske som polackerna säger då, när freden då i Västfalen då 1648, då säger de att då började den svenska syndafloden. Vad kan man mena med det liksom? Man kan ju tänka sig att det hade med banker att göra i alla fall. Typ centralbanker och sådana där grejer. På tal om Sverige alltså. Jaha, han får Nobels fredspris 1905 för sin medling i rysk-japanska kriget. Som hans goda vän Jakob Schiff i stora delar finansierat då genom en japansk finansminister som heter Takahashi. Och det är viktigt att ni kommer ihåg nu. Det här kanske ni inte behöver göra. Jaha, nu åkte vi nog fel håll igen då. Så. Och så kör vi tillbaka hitåt igen då. Erik Gustav Boström. Vad är det för något? Nej. Sveriges statsminister 1891. Ja, till 1900. Och 1902 till 1905. Samtidigt som de fyras gäng. Sven Palme, Karl Warburg. Karl Warburg. Fanns det en Warburg-familj här i landet också? Men oj, det var värst. Det kunde man inte tänka sig. Det var väl en, jag tror han hette Karl Warburg, han som gjorde Nobelbiblioteket för övrigt. Det var ingen som känner varandra här. Nej, Nobel, det var de som delade ut det priset just här till han innan. Det är en liten grets ändå, det måste man ju säga. Även om de absolut inte kan känna varandra. Det är väldigt konstigt. Ja, tillsammans konspirerade mot Ryssland 1905 så som 1917. Vilken jävla lirare alltså. Gustav Wallenberg alltså. Jaha. Jaha. Arvid Lindman, vem var det? Han satt i riksdagen han också, ja precis. Han var amiral. Ja, han var högerledare. Och eftersom han var högerledare så tyckte han en bra grej. När Lenin var på genomresa helt enkelt och skulle över till Ryssland och göra revolution. Då tyckte Arvid Lindman att det är klart grabben ska ha en slant med sig på vägen. Så han ordnade en liten penninginsamling till honom.
För på den tiden var det vanligt att högerledare ägnade sig åt att ge penningsummer till bolsjevikrevolutionärer till höger och vänster. Det var oftast så faktiskt. Det var ovanligt att vara något annat. Ja. Morbror till fysikern Eva von Bahr, väninna till Lise Meitner, atombombens upphovskvinna. Ja, ja, vad satt hon förresten under andra världskriget på slutet? Vad satt hon någonstans i? Jag hade en föreläsning i... Nej, det gjorde inte, satt i Ljungaverk. Men jag är i Sverige i alla fall. Jag hade, och sen åkte hon ner och träffa sin systerson då i Kungälv. Ja, och där utbyttes det massa information, för han var med i det här Manhattan-projektet då. Och Lise Meitner hade ju kommit på det här med spjälka uranet då. Och det är liksom hela upplägget där. Och den 7 augusti 1945, då, dagen efter Hiroshima, då har Expressen rubriken "Flyende judinna snuvar Adolf Hitler på jordens största kraft". Det är möjligt att Expressen inte kom ihåg att han hade tagit livet av sig i april, men ändå då. Det, man får ju ursäkta att hon kanske inte hängde med så mycket, men ja, det blev ju ändå lite tokigt så där alltså. Men grejen var ju att Lise Meitner satt ju här i Sverige och gjorde de där grejerna helt enkelt. Och Ljungaverk tillverkade tungvatten då, eller tungt vatten, som man använde för att bromsa den här reaktionen så den inte börjar skena helt enkelt. Så. Ja, nu då. Ja, Mohandas Gandhi då. Gandhi är ju konstigt alltså. Vad har han med det här att göra då? För det har han. Inte bara på den grunden att det är Ericssons största arbetsgivarland där de har mest anställda. Alltså. Men det har sin naturliga förklaring, för det var en brittisk kronjuvel det här. Och de kom in med telefonerna väldigt tidigt där kan man säga. Ungefär på 1890-talet också. Eller möjligtvis i sluten då. Det är liksom inte så jättemånga telefonmärken etablerade där vid den tiden helt enkelt. Och därför var de så påpassligt med och hade det överallt i England också. Och det måste man ju ändå ställa frågan. Vem var geniet till engelsman som tillät det där hända? Det var väl ändå årtusendets miss. Det måste man säga och släppa in dem. Men det gjorde man i alla fall. Ja, han utbildade sig till färdig advokat i Storbritannien 1892. Han hamnade i Sydafrika och började kämpa för indiers rättigheter enligt icke-våldsprincipen efter att ha blivit avkastad från tåget mot sin slutdestination. Ja, 1893 till 1914 då. Och sen tar vi lite Afrika. De är liksom lite överallt de här. Och det är Sydafrika där det handlar om. Och där sitter den här Cecil Rhodes då. Den här hyperimperialisten då. Och då, på den tiden fanns det kommit gummidäck. Då uppfann han något som heter necklacing. Det vill säga man hänger ett bildäck runt halsen på den man ska prata med helt enkelt. Så tänder man på det där bildäcket. Och då blir alla väldigt talföra va. Sådär. Och den är en trevlig typ helt enkelt. Helt och hållet. Hermann Kallenbach. Han låter lite tysk va? Ja. Prominent arkitekt i Sydafrika. Stor landägare i Sydafrika. Skänkte marken Gandhi höll till på. Tolstoy Farm. Låter inte det namnet bekant? Jo. Där de tillsammans plockar fram icke-våldsprincipen efter 1904. Jaha. Och det här händer samtidigt som man flaggar för rysk-japanska kriget där borta. Och sen blir det så konstigt, förstår ni. För det här är ju Afrika, det är ju långt ifrån ja, borta Japan och där ja, världens första västerländska diplomat har dykt upp. Som heter Gustav Oscar Wallenberg. De var ju tack och lov en stor familj här. Men de lyckades hamna på precis alla ställen ändå. De har varit om så kring sig i den här delen. Han var alltså hängiven sionist under andra världskriget. Och det här har naturligtvis att göra med staten Israels bildning. Då. Och man kan väl säga så här att där Israel ligger där uppe, om ni tittar. Så kan man ju säga så här. Är det verkligen ingen som har tänkt på att det där ska vara någon form av strategisk lås för naturresursflöden? Det blir ju svårt att gå landvägen från Egypten upp där alltså, utan att passera Israel. Men just den marken var så oerhört religiös. Och tack och lov så hade alltså Herzl skrivit den politiserade delen av den religionen. Och det var det som var där och drog då. Ja, men det kan ha varit slumpen kanske.
Nej, det tror jag inte. Ja, Cecil Rhodes alltså. En riktig kolonialistdåre helt enkelt. Han var till exempel med i det här London Communist League också. Så, sedermera. Brittisk finansman, kolonialpolitiker, ägade guld- och diamantgruvor. Och De Beers diamanter och allt där, det hamn alltså. Så. Skapade företaget De Beers alltså och avsatte en stor del av sina pengar till att försäkra hur England skulle förbli ett storvälde. Alltså, däribland till ingen mindre än Theodor Herzl i hans strävan för en judisk stat i Palestina. Ja, men det hade jag redan sagt. Alltså. Så, Jan Christian Smuts, det hör man nästan va? Ingen presentation nödvändig. Ja, man tror ett skämt, eller hur? Det är liksom universums ironi, liksom. Ja, ja. Han gjorde så gott han kunde. Sydafrikansk general och politiker var premiärminister 1924 samt 1939-48. Juridisk rådgivare åt Cecil Rhodes då. God vän med Winston Churchill. Smuts och Gandhi överenskommelsen The Indian Relief Bill av 1914 gör Gandhi till rikskändis i Indien över natt då alltså. Som frihetskämpe som man därefter återvänder till då. Edvard Hambro. Ja, Everard Hambro. Ja, vad var det här för några lirare? Hambrobanken har ni hört mig tjata om. Det tror jag ni kommer ihåg. Ja, och Maxwell, Robert Maxwell, Ghislaine Maxwells farsa, den har talat om. Ja, Hambro finansierade Maxwell, fast det är lite längre ner i kedjan. Men i början ser det ut så här, så det är ingenting nytt. Alltså, det är mycket äldre än vad vi tror. Alltså, alltid. Det som sitter mycket djupare. Men när jag håller så och tjatar, det har aldrig varit något annat. Så det har aldrig varit något annat. Men det är liksom ingen idé att börja tjata om det här som jag pratar om nu. För 5 år sedan. Helt meningslöst. Det är alldeles för få som är på banan. Men nu börjar ni kunna se. Nu låter det här goja för er i alla fall. Då, men vänta bara om några veckor eller några år. Då kommer ni tycka vad helvete vad dumt. Alltså. Helvete vad dumt. Och det är helvete vad dumt. Ja. Brittisk bankir och misantrop. Ja, vars far var en dansk immigrant som grundade bankdynastin Hambro. Satt i styrelse för Bank of England mellan 1879 och 1925. Låter inte det länge. Han måste ju ha vuxit upp i alla fall innan han började jobba där. Ja. Antingen var de jävligt nöjda med eller också var de inte nöjda med. Antingen kontrollerade de Ostindiska kompanier, Bank of England, gjorde de inte det. Chefen för Bank of England från 20 till 44 hette Montagu Norman. Ring då. Ja. Och han, ja. Han hjälpte ju Hjalmar Schacht och Marcus Wallenberg med Tysklands finanser. Under mellankrigsåren. Det här är liksom samma lilla gäng hela tiden. Ja, och så tar vi lite mer om lilla gänget då. Medgrundare till Bank of India. Undrar vilka som styrde den då möjligen då kanske. Ja. Sonsonen Charles Hambro slår sedermera ihop sin bank med Wallenbergs British Bank och Northern Commerce 1921. Men de kände inte alls varann. Nej. Och Hambro mutar inte Himmler. Och Wallenberg diskuterade inte med Hewitt om att avsätta Hitler. Hitler visste att de var, att Abwehr hade avlyssnat. Alltså Hitler visste om allting. Han vågade inte göra någonting åt saken. Nähä. Men inte det konstigt. Så berättas det ju inte för oss. Men det här är ju faktiskt öppna uppgifter. Det är ju bara att slå själva. Det behöver inte liksom... Det är bara att köra. Ni kommer hitta det på en gång. Det börjar bli en radda där. Winston Churchill är ganska känd. Då kan vi se så här. Handelsminister 1908-1910, inrikesminister 10-11, marinminister 11-15, 39-40, minister för krigsmateriel 17-19, krigsminister 19-21, kolonialminister 21-22. Kolonialminister låter som en sån här, ja, som man har att göra med Ostindiska kompanier. Eller? Typ. Så, brittisk premiärminister 40-45 och 51-55. Skickar admiral Edmund Slade för att köpa upp 51% i det anglo-persiska oljebolaget 1913, dagens Shell alltså. Eller BP då. Jaha.
Admiral Edmund Slade, ja, chef för brittiska marinens underrättelsetjänst. De hade ju flera underrättelsetjänster redan då. Drev igenom Declaration of London. Överbefälhavare för marina östindiska eller ostindiska avdelningen då. Hette det. Madeleine Slade, dotter till Admiral Edmund Slade. Gandhis följeslagare i Indien i sin kamp för indiskt självstyrelse enligt icke-våldsmetoden. Indierna var oerhört många människor. Härska genom söndring gällde som metod alltid, såklart. Jaha. Och han var väl det han sa, var Gandhi, var inte? Icke-våld, ja. Och sen kom kommunismen. Vad hette gubben som grundlade kommunismen i Indien då efter dem, tror jag? Palmedutt hette han, ja. Faktiskt. En gren av familjen Palme. Palmefamiljen som satt ihop med Wallenberg i Thulehuset. Oj. Det var inte precis som de behövde... Ja, de visste vad de hade varann helt enkelt. Och det gjorde de tillsammans. Så är det. Otto Warburg igen. Det är Warburg-familjen igen. Det är samma som går runt hela tiden. Det är ju ingenting annat. Tysk botanist. Vad kan det landa i då? Ja, nu ska vi se här. Valdes det ordförande för sionistorganisationen 1911 som den fjärde i ordningen. Alltså det här var någonting som Theodor Herzl hade kommit på, säger man då. Men han hade inte kommit på någonting i de här sammanhangen. Det är ju uppenbart att han springer ju till exempel i ledbanden för de här som styr allting annat. Men helt plötsligt skulle han börja styra något då, eller? Eller också gjorde de som de ville och han gjorde också som de ville. Det kan vara det ena eller det andra inte. Och sen kan man hålla på med mycket. Alltså det finns de här, ja, som Kent Werner säger om mig, då, de här judiska konspirationerna, där skit liksom. Fast jag säger tvärtom, att det inte finns. Det är liksom inte de som styr. Det moderna kriget är vad det är, telekominfrastruktur är vad det är. Och vad skulle de här människorna göra utan kontrollen över telekominfrastrukturen? Ingenting. De är lika lättblockade som vem som helst annars. Så. Jaha, han flyttade till Palestina 1920 för att utveckla agrikulturen där då. Det måste ju finnas några på plats, ungefär som Gustav Oskar Wallenberg fanns på plats i Turkiet när freden i Lausanne kom till. Då fanns ju han där. Och det är naturligtvis bara en tillfällighet. Och att det här blev en så bra tillfälle som till och med sa upp sitt svenska medborgarskap sen. Fantastiskt, då blev turk istället bara. Så. Han som skrev opiumavtalen, förlängningarna på de gamla, alltså från 48 som Sverige så snällt fick vara med, så skrev ju han nya avtal 1907. Två år innan det, när han och det här gänget sitter i svenska riksdagen 1905 alltså. Då har de här fiffiga typerna startat en nytt rederi i Göteborg som heter Ostasiat. Som absolut inte får blandas ihop med det hemska bolaget Ostindiska kompanierna. Det är något helt annat tydligen. Det är visserligen samma gubbar med de här hela tiden. Men det är inte alls samma sak. Och det här var ju två år innan som de började med de här grejerna med bildar det här. Men sen skrev han det här opiumavtalet då, eller det gynnsamma avtalet kallar man det för i historieböckerna. Mycket gynnsamt avtal. Samma last. Va? Samma last. Samma last, ja. Ganska så säkert, ja. Ja, det får man nästan anta. Och på den vägen är det ju lite grann så det, ja, det kan vi ju kanske konstatera bara. Jaha. Och det börjar ju bli en radda här. Och det är inte liksom, det är samma namn som går om och om igen. Abdulhamid då? Det har ni hört talas om. Nej. Ja. Ja, men det sjunger Carl Gerhard om. Lyssnar inte ni på honom hela tiden nu? Nej, då blir det bara mys med Carl Gerhard redan efter. Ja, Abdulhamid den andra alltså. Var det Osmanska rikets 34:e och sista sultan. Det var han som torskade där alltså. I historien nere i Turkiets, det dåvarande Osmanska riket och sedermera Turkiet ska jag säga. Jaha, vad innebär det här för något? Och det är där alltså som den här figuren Gustav Oskar Wallenberg dyker upp i runt 1917 där någonstans. Eller rättare sagt, det var då han inte fick åka tillbaka till Sverige, så det blev lite fördröjt. Han fick åka runt och gjorde något andra hållet istället. Ja, han fick erbjudande från britterna att sälja Palestina, men han avböjde. Han är då känd som en gubbe med moral genom historien. Det var lite bra gjort av honom faktiskt. Han gjorde ansträngningar för att modernisera det osmanska riket via Rumeliejärnvägen och Anatoliska järnvägen och byggandet av Bagdad
järnvägen. De här järnvägarna och telegrafsystemen utvecklades av tyska företag. Det var alltså grunden till första världskriget. Och de som höll på med sjöhandel och såna här grejer. Som typ hade, om vi säger som så, ett nytt rederi. Ville de att det skulle byggas järnvägar? Det tror jag inte. Det lär de inte ha velat. Det lär de inte ha velat. Nej, nej. Ja, en festlig liten tillställning. Sådär. Federal Reserve Act 1913. Då är vi i USA istället. Och det roliga är med hur man än hoppar runt på jordklotet så här, som vi gör nu, så hittar vi samma jävla lökiga familjer, samma lökiga gubbar. Och det är inte en enda blodsdrickande ödla eller tralala whatsoever. Nej, längst fram, Warburg, Williams, Hamlin, Delano, längst bak storgrupp av politiker och bank. Ja, men vem är det egentligen som har bestämt? Vem är det som har bestämt? Det är inget konstigt att de som bestämmer nu faktiskt gör det, för de har varit med och bestämt jättelänge. Det är bara så. Det är ingen nyheter för någon i de här sammanhangen. Jaha, det här ser ju teatraliskt ut, höll jag på att säga. Det var en skott i, ja, Sarajevo, ja, precis. Och det var ju, hade ju inte så mycket med det där skottet och järnvägen, de kände ju inte varandra, höll jag på att säga. Men ja, det måste ju ha något igång. Så, måste vara ett moment. Och då fick det bli en teaterkuliss igen då. Ungefär som kriget mot terrorismen. Mm. Så är det här samma sak. Jaha, nej. Så då. Första världskriget handlade med andra ord inte om några, vad står det? Fällda skott i Sarajevo, och jag har knappt sett dem här förut faktiskt. Utan utgjorde endast den gnista som behövdes för dessa anglosionistiska finansiella intressen att... Det är för jävla långt alltså. Ja, ja, men vi kan ta det så här. Det ottomanska riket faller och ska styckas upp. Och där finns det där Sykes-Picot-avtalet då. Och det är två stycken gubbar som ligger till grund här. Den ena är engelsman och den andra är fransman. Picot är fransmannen alltså. Ja, också Balfour-deklarationen då, som handlade om att staten Israel skulle bildas och så vidare. På det palestinska mandatet som inte engelsmännen ens kontrollerade vid den tiden, ska man ju tillägga också. Så det var lite luftigt hållet det där löftet, kan man väl säga då. Så här. Och ja, och det är att låsa de här transportvägarna som vi redan pratade om. Så ja, ni ser ju ungefär då vad Israel ligger här. Då, det är som det är. Ja, och sen har det blivit som det har blivit. Och Picot i det här fallet då, när man delar upp, eller när så här ottomanska riket faller, och då blir det lite sådär, ja, man säger, Frankrike uttrycker så här: vi föredrar härskare genom söndring som metod för hela Mellanöstern. Och Picot, han är så jävla fiffig dessutom, så han, ja, han styr bort fransmännen från Armenien helt enkelt, och ställer till, och dessutom kommenderar han turkarna, och han ser till att det armeniska folkmordet blir av. Rätt, jättekäck typ. Och det är turkarna fortfarande upptagna med att tjafsa om. Och det är ju lite märkligt. Men det kan vara helt säkra på att Erdogan känner till det här faktiskt. Vi är inte de enda här nu som vet det. På jorden. Jaha, och så mera. Ja, ni ser ju Sykes-Picot. Alltså franskt inflytande, brittisk kontroll, brittiskt inflytande, internationell zon då. Här har vi Mark Sykes då, det är den ena gubben då. Brittisk diplomat anställd som honorärattaché i Konstantinopel. Ledde en bataljon frivilliga och verkade en tid som brittisk emissarie i Kaukasien. Ledde de hemliga förhandlingarna för brittisk räkning i det som skulle bli känt som Sykes-Picot-avtalet sedan 1916. Och det finns den här boken, Roten till det onda då. Och sen har det blivit 100 års ofred där. Och det har ju aldrig någonsin varit meningen med något annat. Och det är den här konstruktionen som man säger då från rysk sida och turkisk sida. Och så här att vi måste gå tillbaka till tiden före Sykes-Picot. Därför Mellanöstern var ganska sekulär på den tiden. Det var inte alls de här dumheterna som är nu.
Och det fanns inget till exempel islamisk fundamentalism på det sättet. Det var ju någonting som City of London såg till hände 1916 genom de här arabiska upproren då. Och så snodde man ihop det här till ett stort land då. Så gjorde man huset Saudi, kungahus. Och så gjorde man familjen Wahhab till religiösa uttolkare av de här skrifterna då. Och det fungerar ju precis som i fallet med Jakob Wallenberg, eller Marcus Wallenberg som översatt Iliaden och Odysseen där till exempel. Då har ju de tolkningsrätt och tolkningsföreträde. Och det är oerhört svårt då för någon annan. De säger bara, när det står så här i boken, vi tolkar. Det är vi som har tolkningsrätten. Och så där har det hållit på alltså. Ja, och sen så gör vi så där och så gör vi igen då. Sykes-Picot-avtalet då, det ska härskas genom söndring, det är hela prylen i Mellanöstern, och så har det varit hela tiden och så är det fortfarande. Och nu håller man på att lappa ihop det här ordentligt. Och så kommer någon där borta, det är Mark Sykes då igen. Och så kommer François-Georges Picot då. Han som tycker det är så fint att härska genom söndring då, det är han. Och ja, jag vet inte. Ja, ni har ju hört det nu så. Ja, ja. Ja, fransk advokatdiplomat ledde de hemliga förhandlingarna för fransk räkning i det som skulle bli känt som Sykes-Picot-avtalet 1916, det har ni också hört. Utsåg till högkommissarie i Palestina och Syrien mellan 17 och 19, typiskt bra revolutionsår i Ryssland. För den som inte vill ha gräl på gränsen, vem var det? Jo, det var den ryske tsaren till exempel. Och ni kan aldrig gissa vem det var som skrev på Sykes-Picot-avtalet först. Lenin, ja. Som av en händelse. Det ser nästan ut som han hade tänkt och koordinerat det där. För tsaren, han ville ju inte ha gräl på gränsen. Längs ryska gränsen. Det är onödigt, för det spiller in då. Han kunde också tänka ut de här grejerna. Men det var fler som tänkte här tydligen. Jaha. Föredrog taktiken härska genom söndring i Mellanöstern. Nu har jag sagt sex gånger nu, tror jag faktiskt. Ja. Palestine for the Jews. Och så vidare så här. Och det här är då Balfour. Och det här är ju en ren jävla teater såklart. De fattade redan då att de inte skulle synas. Det fick bli marionetter rakt av. Och på den vägen är det. Det har inte varit så mycket annat någonsin. Öppet ägande må vara en sak, kontrollen något helt annat. Och så kommer det att förbli. Jaha. Jag vet inte, Milner, medförfattare, ingick i samma intressesfär som Cecil Rhodes, det är alltså en imperialist. Det är runda bordskonferenser, heter man, ja, det är ett begrepp som finns kvar fortfarande. Det är Milners försorg i det här då. Och här har vi Rudolf Goldschmidt Sonneborn, 1898-1986. Han ser lite krigisk ut. Undersöker möjligheterna för koloniseringen av Palestina 1919 då. Han ligger med i den delen. Grundar de haggarna föregångare till IDF, alltså Israel Defense Force. Gifte sig senare med Dorothy Schiff, ägaren av New York Post, och dotter Dorothy Jacob Schiff. Och det var han som finansierade rysk-japanska kriget. Mm. Det är så stora kretsar då alltså. Nej. Faktiskt. Den där känner ni ju igen i alla fall nu. Mm. Men det var ju lite latsch med honom där. Han blev ju sjuk. Ganska tidigt. Och dog 24. Men när han hade varit på post tillräckligt länge, då blev han sjuk. Inte förr. Vad gjorde han då? Jo, han skrev ju på Sykes-Picot-doktrinen. Det gjorde han ju. Och sen gjorde han något mer. Han införde något som heter Narkomfin, den sovjetiska centralbankskommittén. Då hade han satt centralbanken på plats, sett till att det skulle kunna bli bråk runt gränsen. Var inte det konstigt agerat för någon som tänker vara statschef? Centralbanken är väl kanske ingen höjdare för befolkningen, men det kanske han begrep, man vet ju inte. Rysk revolution 1917 via Tyskland och Sverige underlätt tjänstofficer i Max Warburgs. Ja, benägna hjälp liksom.
rysk revolution 17 via Tyskland, Sverige och underrättelseofficeren Max Warburgs benägna hjälp. Warburg hjälpte han alltså till där. Men inte den Warburg-familjen, den satt ju svenska riksdagen liksom. Insyltningen verkar ju vara helt grov liksom. Ja, först skrev jag på att godkänna gränsavtalet Sykes-Picot 1919-21 var det. Som han gjorde det. Versaillesfreden 1919 var naturligtvis en jävla bluff och det var aldrig ägnat att bli någonting annat. Det skulle bli krig igen, helt enkelt. Det blev inte som man tänkte sig. Och ja, Ivar Kreuger är inte så pigg på det här att det ska bli krig igen. Och han gör vad han kan för att försöka styra av det här. Och han har hjälp av ett antal gubbar då, till exempel. Det fanns till och med folk i Japan som hjälpte till då. En gubbe som heter Inokai till exempel. Och han mördade sedermera av Svarta draken på pingstdagen 1932. Och det var ju bara några månader efter att den andra medhjälparen då, Aristide Briand, som var premiärminister i Frankrike, hade gått och dött av någon konstig anledning. Och på begravningsdagen där så vistades Ivar Kreuger i Paris och skulle skriva på, eller få ett borgensåtagande påskrivet av svenska regeringen. Och det gjorde de, och när de hade gjort det så blev han så glad att han gick hem och sköt sig. Mm. Ja, men så då liksom. Typ. Ska vi ta 5 minuter? Ja, gör vi. Okej. Jag lovar att inte svettas på pausen. Ja, 5 minuters paus. Jag satt kvar. Okej, jag har shit alltså. Ja, men jag är van att köra 2 set. Jag kör inga så en set liksom. Ja, de där känner ni igen, det är rätt lugnt alltså. Ölkällarkuppen 23, första försöket statskupp i Tyskland, tumult uppstår flera. 4 poliser döda och Hitler, han får, vad fan fick han? Han fick 4 eller 5 bast. Han kom ut efter 11 månader och han har skrivit Mein Kampf också. Stor risk att han skrev det själv med andra ord. Hitler får 5 år då, men avser 11 månader under tiden författaren Mein Kampf. Ja, okej. Okay. Du ser, det blir så jävla bråttom här nu. Fredrik Warburg, brittisk förläggare och kollaboratör och information. Ja. Ja, precis alltså. Ja, men det här är liksom, det här är själva poängen alltså. Det är ju det här som är grejen. Brittisk förläggare, kom igen nu. Han är en gubb som ger ut böcker alltså. Vad fan ger han ut för böcker då? Orwells 84, Djurfarmen, så som Adolf Hitlers Mein Kampf. Ja. Ja, men eller hur? Det är sånt som händer liksom. Det är perfekt. Emil Warburg, ordinarie pressledare på Rockefeller Foundation, finansierade Kaiser Wilhelm-institutet. Och där Ernst Rudin var och allt det här med Myrdal och kopplingarna fram. Och nu kommer det bli jävligt bråttom på slutet här. Ja, under hans ledning skapade han senapsgasen, även om kärnklyvningen av Otto Hahn och Lise Meitner är den mest kända upptäckten. Satt i ledningen för Kungliga Vetenskaps- och Vitterhetsakademin då, eller samhället i Göteborg, tillsammans med sin släkting Karl Warburg. Men kom igen nu alltså. Det sitter inte alls ihop där. Banksystemet i Wien måste reformeras, inte saneras. Utan reformeras genom en kris. Ja, till IG Farbens fördel. Ordförande för kommittén för tysk bankväsen reformerar hette Wallenberg. Det har ni också hört. Och ja, engelska pundet måste lösas från guldet. Expansionen får inte bromsas. Alltså. Och svensken Ivar Kreugers monopol måste bryta samman. Och det visste man om på förhand skulle hända. Det var ju fantastiskt att de fick rätt på det. Ja, sådär. Ja, Adolf Hitler som sagt var. Han blev rikskansler. Invaderade Polen. Thomas McKittrick blir samman med krigsutbrottet 39 gjort för internationella regleringsplan. BISA, alltså Bank of International Settlements. Kredits Arbitration Committee med Marcus Wallenberg. De kände kanske varann, eller? Beskrev Marcus Wallenberg som sin mentor, så han tycks i alla fall känt Marcus, även om inte Marcus kände honom. Så då. Ja, Särö, det är nu utanför västkusten, där satt de allihopa, alltid. Beatrice Wallenberg, född Keller, Alexandra Bildt, känt efternamn om vi säger som så, Carl Bildt den äldre, till och med samma namn som Carl Bildt, ja, Mari Weinburg, Dagmar Leon och Harry Keller. Särö hade sedan mitten av 1800-talet varit populärt ställe för tillhör Sveriges societet, såsom Wallenberg, Broström, Gustav den femte och så vidare, det är samma gäng hela tiden igen. Så, ja, men det är ju, ni ser, vi går ju i cirklar här nu. Och svensk skeppsledare och politiker, liberal, övertog ledningen av Broström-koncernen från sin far. Österrikiska kompani grundades 1898.
Och bankdirektör K. Wallberg samt herrasutmärkt. Sådär. Vi är snart runt där. Bara någon minut kvar. Så en timme kanske. Ja, då, jag vet inte. Det är, ja, ni känner ju igen de här bolagen. De här SKF hade alltså monopol på tillverkning av kullager i hela den Asien-ockuperade zonen. Ja, och 80% av jordens kullagertillverkning under andra världskriget gjordes av SKF. Och det kan man säga är en ganska strategisk produkt i krigsmateriel, kan vi säga. Så det är inte så många militära maskiner som funkar utan kullager längre. Sådär. Och ja, Sven Winqvist var i botten på det här då, på den tiden. Eller på pappret i alla fall. Ja, så. Och sen så tänkte jag så här faktiskt. Vi hoppar framåt här, ska visa en kul grej. Jag har en kul grej. De hängde på så här, det är från Kansom. Det sitter ihop jättebra. Vänta va. Ja, Boschaffären, det är därför de så att säga sitter i hissen och håller på att åka in i Nürnberg. Men det gör de inte, därför de pressar ur sig med informationen från Operation Stella Polaris. Och då pressar de Japan, Tyskland, Frankrike, England och USA. Då pressar de dem. Att om ni snackar på oss, då kommer vi snacka på allt ert. Vi kommer riva hela era länder för alltid, och då vågar de inte sätta in dem där helt enkelt. Och då hade de ändå grejerna beslagtag. De allierade växer, men engelsmännen sa sen att vi måste dra ett streck över det som har varit. De hade blivit för mycket hållhaka på sig helt enkelt. Så var det med den saken. Det där är ju alldeles för segt alltså. Här däremot så har vi någonting att titta på. Ja. Här har vi alltså Börje Ekholm då. Fan också, det är fel håll på den här också. Ja. Här har vi Börje Ekholm. Ja. Här kan ni titta på den där. Hur i helvete kommer det sig att Investor bestämmer vem som går med i det Vita huset? Inte det lite märkligt? Det kan man tycka, eller hur? Det tänker inte alla på, helt säkert. På tal om vem som bestämmer över, vad heter han, Klaus Schwab. Den där är det som bestämmer över honom. Där, Josef Ackerman. Han har hyfsat inflytande när du kollar så här. Det är Deutsche Bank, det är Royal Dutch Shell och det är den där också. Och så är det Siemens, om vi säger som så. Det är inte någon jävla småhandlare där. Han har egna pengar. Inte så stora som de i mitten, men ändå. Och det är lite så här. Och sen kan vi säga så här. Vi avslutar med den här grejen då. Det där kan vi skita i också. Nej, men det är så att jag försöker hitta en bild här. Jag ska försöka bläddra fram så vi kan avsluta det. Vi har bara sekunder på oss. Och då hinner vi inte mer det här med Iran och allt det här andra. Ja, men vänta för fan. Jag ska bara, så här, det här är en kul grej. Det är en kul grej. Sagt, det här är ju... Ja, där har vi honom. Det här är perfekt. Det här är perfekt. Ni ser vad det är? Nej. Karl-Henrik Svanberg. We care about small people. Men kolla, är inte det här jävligt lacho? Nu såg ni i alla fall vilka som ligger bakom vad här. Och så tänker ni så här. Här har det alltså blivit världens jävla oljeborrplattformkris. Alltså. Event Horizon, den har vält då. Liksom. Det är, hela mexikanska gulfen är full med olja. Liksom. Karl-Henrik, han bestämmer sig för att men vi får nog fan ta och göra en liten ursäkt här. Det bestämmer inte han, utan det blir han tillsagd att göra. Så han måste ha en presskonferens. Karl-Henrik kan ringa till Vita huset och säga att jag behöver låna gräsmattan. Kan han göra det på tisdag? Såklart, säger de. Det går bra. Ja. Och på den vägen är det, va? Och det hade varit så tidigare också. Ja, det såg väl ut så i alla fall att de hade någonting med White House dinner att göra. Och Karl-Henrik, han har väl varit både på Ericsson och Volvo, va? Eller? Mm. Så är det ju. Trist historia. Ja, men då så. Då skiter vi det här nu då. Ja, okej. Okay, tack. Ja. Ja. Ja, du får ta den. Ja. Ja, jag vill. Ja, jag får höra den här. Ja. Ja, kan du vara här igen? Ja. Oh, my God.
Ja, tack, tack, tack. Vad? Va? Nej, jag... Tack. Tusen tack. Ja, precis. Det var snällt. Det är lugnt.